God morgon och välkomna till Andreas Reseflum härifrån Ecuador. Idag ska jag besiga en vulkan, tänkte jag. Det är den 12 juli och vulkanen är faktiskt gömd nu. Och den heter Otopaxi, skulle jag uttala det som. Men jag uttalar ju allting lite dåligt, men ja. Den är där borta någonstans. Så jag har bokat en tur nu som ska gå 8.30, tänker jag. Och imorgon så ska jag nog gå en annan flerdagstur, men den går jag utan en tur, den går jag själv. För många vet inte att man ska göra det här, antar jag. Så blir det nog sista turen i andra imorgon. Och närmaste dagen. Men vi får se hur det går idag. Och lite på, man ska upp högt också, så mår man dåligt så då skiter man ju i den andra turen. Men mår man okej så kör man ju. Så häng med. Så, de har fått i sig lite, snart fått i sig lite coca-te. Och här, ja, kolla. Här kan man köpa lite souvenirer och skit. Men det ska vi inte göra. Så, då snart ska vi upp i bilen igen och se. Jag har ingen aning, de pratar om pass, man behöver pass. Jag fick inte med mitt pass. Tog med en bild på passet, man kan få en stämpel. Fick man ju på Machu Picchu också, men jag hoppas man inte behöver passet. Bara för en rolig grej att ha Cotopaxi i passet. Det behöver, ja. Ja. Muy rápido. Y por favor, ¿podría ser un carro solar? Sí. Över 4500 meter nu. Allting är bara. Hoppas det här blir bra. Det blåser inte lika mycket. Högre upp än vad jag gjorde i Huras på Santa Cruz Track. Så
Men det går fan bättre, men det är nog bara för jag har vant mig lite. Och inte man inte lika länge. Och se hur länge man ska gå. Yeah. Let's go. Snö. Så, 5000 meter. Todos los días viene. Så, då har vi gått ner igen, inte kanske 4700, 600 eller det där, något sånt. It's a Danish flag and a Swedish flag. So this is the recording. Vi är på väg ner. Vi har gjort vår hike för idag. Nice horses, man.
skjønner jeg, vi vid någon liten damm. De kallar det sjö, men jag vet inte fan. Men där har vi Cotopaxi. Jesus.